Jag heter Siri Junell och det är jag som har gjort tunnelbanelampan och jag är också konstnär. Den består då av lampskärmen som är 3D-printad i textura och sen är det en aluminiumstolpe som är oxiderad. Det är den här stationsskylten i XPLA och sen är det betongsuggen då som är gjuten i gjutbetong i 3D-printade formar. Och på undersidan så sitter batterihållaren ingjuten med en lucka. Den är printad i flame retardant. Från början så gjorde vi faktiskt jag gjorde bara en mockup av själva betongsuggen i 3D-printad PLA från början. Men sen så tyckte jag att det skulle vara mycket roligare om den faktiskt var gjuten i betong och den blir också mycket stabilare om den är gjuten i betong. Så då tog jag fram formar i PLA istället som jag valde att gjuta. Jag vill ju att den ska kännas liksom så verklig som möjligt på något sätt. Så att jag vill väldigt gärna ta in de här olika elementen som faktiskt finns ute i riktiga världen. Som betongen, metallen och sen då plasten. De 3 olika filament som jag har använt i lampan är Textura-filamentet, XPLA och PETG flame retardant. Att Textura har en väldigt fin finish. Den blir mycket mattare än en vanlig PLA. Och den har lite den här off-white färgen som vi var ute efter. Med att efterlikna den riktiga tunnelbanebollen. Jag använder flame retardant filamentet just för att det känns väldigt bra i hjärtat att jag vet att det inte brinner. Det är det höljet som sitter runt batteriet som kan vara den enda riskfaktorn till att den börjar brinna, lampan. Och då under CE-märkningsprocessen så rådfrågade jag min konsult som sa att det är en bra säkerhetsåtgärd att göra. Så det är den anledningen till att jag använder det. Om en lampa ska säljas liksom på den svenska marknaden så måste den vara CE-märkt för att vara laglig. Och det gick egentligen ut på att man använder sig av rätt material och rätt komponenter som är säkra helt enkelt. Och som har ROHS-certifikat och REACH-certifikat och sådana grejer. XPLA använder vi till skyltarna, de stationsskyltarna. Just för att de har ett bakspänne som man snäpper på. Vi testade vanlig PLA till det som bara sprack. Och då var XPLA en väldigt bra lösning, som inte gjorde det. Alltså 3D-printningen har ju varit till stor hjälp skulle jag säga under hela mitt konstnärskap ändå. Jag har använt det till väldigt mycket olika saker och väldigt mycket till kanske delar som man inte ser i den slutgiltiga produkten när du har ett färdigt konstverk framför dig, så har jag ändå använt mycket 3D-printade formar till att forma metall till exempel eller till att hålla saker på plats. Ja, och till monteringen i stort sett. Allt känns som att det är löst med olika 3D-printade delar och monteringshjälp. Så det är lite 3D-printade jiggar för att böja motstånd och för att hålla limmade bitar på plats medan de torkar. Och hela gjutformen är också 3D-printad och demonterbar. Jag är nog bara ganska nyfiken av mig. Jag vill nog bara testa allt som går att testa. Och jag älskar att lära mig nya saker bara. Så inget är omöjligt. Det är bara att ge sig på det om man är nyfiken.